Jag tycker det är lite konstigt för det bor ju typ nästan ingen runt omkring här så man undrar vad det är för grannar. Sen kanske det är så svensk lag ser ut att grannar kan klaga på lite vad som helst. Jag tycker det är jättetråkigt. Det är en väldigt speciell plats. Det är ingenting som jämförs med trädgården så det skulle vara väldigt tråkigt om det var tvunget att läggas ner. Yeah, I think it will be very sad to close it because I have very nice memories of this place from many years ago and I would like to keep coming back. Den populära nattklubben Trädgården som har funnits här i Stockholm under Skanstullsbron i 16 år riskerar att stängas ner. Och anledningen är några få grannar som har klagat till Länsstyrelsen som nu har beslutat att riva upp det tillfälliga bygglovet. Trädgården har i sin tur överklagat beslutet och startat namnsamlingar och säljer t-shirtar med budskap om att bevara trädgården. Men vad tycker egentligen besökarna? Jag tycker inte det finns någon annan plats i Stockholm som ser ut på samma sätt. Och tappar man det så tappar man något ganska stort. Jag tror man underskattar mycket, när det gäller så här nattliv och sånt där så tycker man oftast bara att det är fylla, bråk och problem. Men det betyder mycket för stadens själ. Jag går hit ofta på sommaren med alla kompisar som hänger. Så att, nej, det betyder ändå mycket. Jag tycker det är ett härligt ställe liksom. Bra vibes. Every time I've been here it's been really crowded. Seems like everyone have a nice time. I don't understand why they should want to close it. It's the neighbors that's complaining, I guess, right? I think basically that's people that's lost the lust for life. And they just want to make everybody else miserable.